Vi säger hej och välkomna, det är ju Oscars tid och jag har då förstås med mig vår egen Ronny Svensson. God morgon Ronny. Morgon. Och det är första gången som Sverige har en skådespelerska som Oscars nominerad sedan 1990. Det handlar förstås om Alicia Vikander. I was sure. Och det handlar om rollen i The Danish Girl. Och vad säger dina känslor inför det här, Ronny? Jag är väldigt exalterad. Det är alltid kul med Oscarsgala. Och att vi dessutom har då Alicia med i ett fint pris. Alltså en kategori som är bästa kvinnliga biroll. Det är ju jätteroligt. Vi har bett dig titta noga på det här. Och vi har bett Ronny välja ut några kriterier, några ingredienser som kommer att vara viktiga för Alicias chanser att vinna det här priset. Om vi börjar då med svenska nominerade som vunnit tidigare. Vad säger du då, Ronny? Ingrid Bergman, 1974, som nunnan, den svenska nunnan i Agatha Christies Mordet på Orientexpressen. Men vi har också haft härliga Anne Margaret, 1971, och Lena Olin så pass sent som 90. Så att det ser ju kul ut. Totalt vad gäller nomineringar, svenska sådana, så har vi 70 stycken, ja. 24 vinster. Hur tolkar du den statistiken? Ja, det är inget dåligt facit. Alltså, det här ger ju 34% om vi ska prata sånt språk. Men det ska att, vi. Ja, det ska vi. Ja, 34% chans att hon kan vinna det här då alltså. Då går vi in på det faktum att det är hennes debut som nominerad. Hon är ju nominerad för första gången. Och vad säger det om hennes chanser? Ja, det är lite sämre. Alltså, det är ofta lång och trogen tjänst. 79 nominerade som första gången, är det bara 9 som vunnit. Så detta ger oss 11,4. Det är lite uppförsbacke där, 11,4%. Åldern tar vi oss fram till då. Alicia är 27 år och ja, vad gäller i Hollywood i en sån här kategori? Ja, alltså det är 40 plus här, kring 40. Hon är lite ung, om man får säga. Så hon kommer i så fall om hon vinner slås in i topp 10 bland yngsta vinnarna. Vilket vore kul, men det är samtidigt en dålig siffra. Det är 12,7%. Rollkaraktären då, om den är för henne, hon är ju nominerad för rollen som hustru till en konstnär som kommer på att han vill vara kvinna. Och vad skulle du säga rent kvalitetsmässigt den rollkaraktären innebär? Ja, men du ser sådana som Charlize Theron och andra som spelar utslagna prostituerade och sånt. Det är de som vinner när det är starka, det som framkallar tårar. Här har vi en kvinna som hon spelar som är ganska frisinnad och det är mycket tårar och drama här också och mycket nästukar. Mm. Så det ligger ju för henne naturligtvis då. Så därför så är det cirka 30% chans i det fallet. Om vi blickar kort bakåt till de som har vunnit de olika galorna som har varit för Oscarsgalan. Mm. Jag tänker på Golden Globe och BAFTA och SAG. Vad säger det? Ja, det har varit väldigt bra värdemätare i historien. Alltså, man säger att Golden Globe ofta är den som talar om exakt vad det handlar om. Och där vann ju Kate Winslet. BAFTA, brittiska priset, gick ju till Kate Winslet för Steve Jobs. Kate Winslet, hon är britt kan man säga. Men SAG, Screen Actors Guild, de gav faktiskt Alicia-priset. I saw a sudden thrill. Och det är ju väldigt bra. Så att du är uppe liksom på 60% faktiskt, vilket känns riktigt, riktigt trevligt. Om du petar ihop alla de här kategorierna då och får en total, vad hamnar vi då? Vi räknar ihop. Svenska vinster och nominerade, chans 34%. Första gångs nominerade som vunnit, 11,4%. Ålder 27, 12,7%. Rollkaraktären, väldigt svårbedömt, men 30% i alla fall säger vi där. Och galapriserna, 60%. Det är ett medelvärde av närmare 30%. Så det kan bli en trevlig kväll, natt borta i Hollywood för vår egen Alicia, eller hur? Verkligen, han var trevligt att ha dig här. Tack så mycket, tack. Ronny Svensson, och tack för att ni tittat där hemma.